Hej och välkomna ska ni vara till dagens samtal med Rasmus Paludan. Välkommen hit. Tack så mycket. Idag ska du ut och demonstrera. Du ska demonstrera genom att bränna en koran utanför turkiska ambassaden. Man kan säga att brännande av koranen tar ju fem minuter. Att jag talar tar ju 115 minuter. Så det är egentligen min politiska budskap som är det viktigaste här. Men eftersom det uppenbarligen är så att många människor i världen muslimer kanske. Mm. De tycker att det är med att lyssna på vad folk har att säga är inte så viktigt. Men det med att någon bränner en egen bok är jätteviktigt. Då får man kombinera budskapen. Och vi har ju pratat om det här tidigare. Koranen är ingen bra bok. Så att om man kan visa sin opposition mot kvinnoförtrycket och det antidemokratiska hatet i koranen. Då tycker jag det är bra. Men en sak som jag tycker är lite konstigt och jag vet att många lyssnare har hört av sig och det var att i fria tider här för ett litet tag sedan, bara några dagar sedan om jag minns rätt. Där stod det att du inte kommer till Sverige mer och nu är du här, varför? Eller var det fel det som stod i Fria Tider? Alltså det var lögn, de ljög helt enkelt. Och de kunde ju bara ha frågat mig, men de gjorde ju inte det. De visste, tror jag, att det de skrev var lögn och så skrev de det ändå. Och jag skrev genast till ansvarig utgivare, det där stämmer inte. Men de har bara låtit det stå, så nu är du med flit. Och det som de använde som deras källa, det var att jag hade via videolänk från Köpenhamn gett förklaring i ett brottsmål i tingsrätten i Borås om ett olaga hot och jag hade blivit frågat hur jag hade det med att bli hotad på livet och hur det var att, att komma till Sverige och jag svarade ja jag kommer ju inte till Sverige. Mm. Alltså betydande just nu kommer jag inte till Sverige. En annan fråga jag har som jag har hört är att du har inreseförbud inte bara ett land utan flera länder stämmer det eller är det också en lögn? Det är också en lögn. Alltså jag har aldrig haft inreseförbud i annat än Sverige och Tyskland. Och i Tyskland hade jag det ungefär tre dagar. Och i Sverige hade jag det tills man erkände att man hade brutit mot svenska grundlagen genom att ge en svensk medborgare inreseförbud. Jag har inte inreseförbud i något land i världen. En, en annan sak som jag har hört, är lika bra att slå hål på de här eventuella lögnerna, en del kanske är sanningar. Det är att du blev svensk medborgare först när du var 23. Att du, du är egentligen inte du är sent i livet blev du svensk. Ja, jag förstår vad du menar. Nej alltså jag tror du har missförstått det här. Det är Centerpartiets ledare som först blev svensk medborgare tror jag när han var 23. Nej det är inte rätt heller. Han kom först till Sverige när han var 23. Mm. Eh, jag eh, bodde i Sverige när jag var ett år gammal. Där var jag skriven i Sverige. Och jag eh, bodde i Sverige när jag var 18 år gammal. Där jag jobbade här i Stockholm. Bara, eh, nära eh, på Östermalm faktiskt. Men eh, det svenska medborgarskapet kom när jag var sju år gammal. Det var då mina föräldrar gifte sig. Ja, för det har ju kommit upp några gånger att du är ingen svensk, du är en dansk som kommer hit och försöker lägga dig i svensk politik. Men du har varit svensk sen, svensk medborgare sen du var sju år gammal helt enkelt. Så är det. Mm. Och vad hoppas du åstadkomma med dagens aktion? Vad är ditt ultimata mål här? Är det att du ska få så mycket massmedial publicitet som möjligt eller vad, vad tänker du? Där? Alltså, man kan ju ställa sig många frågor omkring om det ger mening att kurder och turkar bor i Sverige till exempel. Och eh, det är ju ett ett eh, en mycket viktig fråga tycker jag. Därför att man kan ju fråga sig själv när vi tänker på Centerpartiets ledare till exempel. Att, att han påstår massmedia, gammal media nu är ju svensk. Och han kommer alltså här till när han var 23 år gammal från Turkiet. Och Om du, när du var 23 år gammal, hade rest till Turkiet och bott där. Mm. Skulle du då vara svensk nu? Kan man, eller är turkisk nu? Skulle du vara en turk nu? Det kan man ju fråga sig. Och om man frågar en turk, då skulle du nog säga, men han är ju en svensk, han är ingen turk. Han har bott i Turkiet sedan han var 23 år gammal. Men Han är väl, om jag har förstått saken rätt, inte bara svensk medborgare, han är också turkisk medborgare. Precis, och ändå är det så att gammal media beskriver mig som dansk. Men du beskriver honom som svensk och inte som turk. Men jag har alltså varit svensk medborgare sedan jag var sju år gammal. Och jag har bott i Sverige när jag var ett år gammal redan. Och min släkt på min pappas sida kommer från Skåne och kan spåras tillbaka ungefär 1000 år. Han har en släkt som kan spåras tillbaka i Turkiet i 1000 år. Mm. Och han kom till Sverige när han var 23 år gammal. Men han är alltså svensk och jag är inte svensk, tycker gammal media. Mm. En sak som många faktiskt har undrat är, efter valet. Det är ju ditt fortsatta engagemang i Stram kurs. Hur kommer det bli? Kommer ni fortsätta den satsningen eller är det slut på den satsningen i Sverige? Alltså man kan säga så här. Um, det var ju en stor seger att jag fick fokus på Sveriges verkliga problem som är islamisering och ingen etnisk homogenitet. Det är stora problem. Och det fokus fick jag ju i hela valrörelsen. Och jag tror det hade en mycket stor betydelse för att Sverigedemokraterna gick så mycket fram. Det, det är faktiskt en uh, fråga som jag hade tänkt att ställa. Om jag ställer den igen så kan du kanske svara lite mer utförligt på den. Många menar ju på att uh, du hade en ganska viktig roll eh, i att påverka opinionen i och med att du tog upp de här frågorna till ytan. Och sen sa man också att eh, det här partiet som, eh, vad heter den här killen nu, utländska killen som... Jyxel. Eh, exakt, partiet tänkte jag. Vad Nyans. Nyans. Att de också hade en mycket viktig roll att spela genom att de tog många socialdemokratiska röster. Va, vad säger du om det? Både om din egen roll och Jyxel? Eh, jag tror att Juxel fick ett mycket bättre val därför att jag var engagerad i svensk politik. För det var många muslimer som kände sig svekna av socialdemokratin. För det var ett avtal tyckte muslimerna i Sverige. Att socialdemokratin skulle skydda muslimer och kämpa för muslimer i Sverige. Och de tyckte muslimerna, många muslimer i Sverige, att Socialdemokraterna hade backat och, eh, från det avtalet därför att de tillät att jag gjorde vad jag gjorde. För mm. de förstår inte riktigt många av dem att det är inte Socialdemokratin som kan bestämma detta för att grundlagen gäller över Magdalena. Det förstår inte många eh, muslimer. Mm. Och eh, därför var det många som röstade på Nyans istället. Och de skulle vanligtvis ha röstat på Socialdemokratin. Och det betyder alltså att många väljare kom från Socialdemokratin till nuang. Så det är ena saken, den andra saken är att många väljare när de, när de såg vad som hände i påsken under ramadankravallerna, första svenska indifadan, då tyckte de att oh, Alltså Egentligen brukar jag rösta på Moderaterna eller Kristdemokraterna men nu får SD rösten min ändå. För att det där är för jävligt. Så SD fick ett mycket bättre val de hade fått annars. Och Socialdemokraterna fick ett val. Så det, det tror jag nog har ja, påverkat. Det finns en, sannolikhet, en stor sannolikhet att du faktiskt och dina demonstrationer har påverkat det svenska valet. Kanske rent av är så att anledningen till att vi har, idag har en borgerlig regering kan bero på dig indirekt kan vara så. Mm. Intressant. Just den frågan som du har engagerat dig i. Det är ju den här frågan om muslimer. Och hur många muslimer som ska eller inte ska komma till Sverige och Europa. Det har även pratat om. Men det finns också många andra viktiga frågor som har varit på tapeten sista tiden. Det är alltifrån höga drivmedelspriser, höga energipriser. En mängd olika frågor. Vad tror du om framtiden de kommande fyra åren för just den frågan som du driver det vill säga det här med muslimer och, och deras så att säga, stora mängd i Sverige och Europa. Alltså man kan säga så här att alla andra frågor kan egentligen spåras tillbaka till den frågan jag driver. Och om man tittar på el och drivmedelpriser och så vidare. Då är det ju klart att ju flera pengar Sveriges stat måste använda på bidrag och på polis och så vidare. Ju färre pengar är det att använda på annat till exempel lägre skatt eller att eh, stödja så det blir eh, billigare priser på el och drivmedel. Och jag tror inte folk fattar hur mycket pengar man använder på eh, bidrag till folk. Men eh, rikspolischefen Anders Thornberg som ju inte är någon höjdare hos mig heller och jag säger heller därför jag tror inte han har någon stor fanclub egentligen. Men han sa ju något med att det är 120 miljarder i bidragsbrott per år. Det är vanligt. Och, och Det var alltså inte det han sa som var bidragen som han betalar ut men det som det, som det är svindleri med. Och där får man ju säga att folk fattar inte att, att Sveriges budget hänger inte ihop. Därför när det är jättemånga människor som inte jobbar och betalar skatt. Men det är jättemånga människor som bara får pengar. Då finns det ju inte pengar tillräckligt. Alltså, har man en krona i budgeten kan man bara använda den en gång. liksom. Så, så det är det som är problemet. Och det fattar, verkar det som inte särskilt många fattar. Att, att man kan inte ha en välfärdsstat om det finns typ en miljon i staten av totalt tio till exempel. Som inte vill jobba överhuvudtaget. Alltså då, då går det inte. Alltså folk måste jobba om de kan jobba. Och det brukade också vara så i Sverige att kunde man jobba, ville man jobba. Därför det var lite skam om man inte jobbade om man kunde jobba. Men det finns ju jättemånga människor som har kommit hit som inte har någon skam. Men som tvärtom roar sig och tycker haha, dumme svenna jävlar. Ni, ni jobbar och betalar skatt och vi får pengarna för att göra inget. En sak som jag tänkt på i samband med dina demonstrationer här för ja, snart är det ju, ja, det är över ett halvår sedan, så var det ju många poliser som blev ganska hårt åtgångna i samband med de här kravallerna skulle man faktiskt kunna säga. En del poliser blev också faktiskt skadade, vissa allvarligt skadade. Efterverkningen av det har det kanske inte blivit som många hade tänkt sig att det skulle bli och utdömas ganska hårda straff. Tvärtom så en person som man bevisligen såg på bild kasta sten mot polisen eh, friades. Eh, för att man eh, inte sa sig kunna bevisa att eh, det var meningen att skada polisen. Va, vad säger de om efterverkningen och allt det här? Hade du själv förväntat dig att man eh, skulle gå så Ja, mjukt på de här demonstranterna. Man kan säga så här att i, i kravallerna i parken i Örebro har det blivit mycket hårda straff. Inte vad jag kallar hårda straff men om man tittar på svensk praxis då är sex år mycket hårt. Alltså det är ju i andra länder skulle de fått livstid men så är det inte i Sverige. Men det har blivit folk som har fått 5-6 år för Sveaparkupploppen. Blåljussabotage. Så det är lite av media som har förmedlat en bild? N nej, man kan säga att det du pratar om i Solnadomen som kom för, för strax före jul. Och där kan man säga att det var enda stället där jag var på plats. Och det gör en skillnad därför att när de var i bo i Sveaparken var ju inte jag där. Så de kunde inte säga att de kastade stenar mot mig för jag var inte där. Då var det polisen. Men de sa ju allihop i, äh, i, äh, i Rinkeby att de kastade stenar mot polisen, de kastade mot mig. Och så var åtalet gjort att de kastade mot polisen. När de alla berättade att de kastade mot mig. Och där kan man fråga varför har de inte åtalat för att försöka göra misshandel mot mig då? Och det är en mycket intressant fråga men det skulle då betyda att berättelsen, detta är hat mot polisen, skulle visa sig vara en lögn. För sanningen är att detta är hat mot den som kritiserar islam, nämligen mig till exempel. Så det är en fråga om att åklagarmyndigheten och polisen vill hålla den lögnen att de här eh, brottslingarna, de kastade stenar på polisen för de var arga mot polisen, alltså arga mot Sverige. Sanningen är att de var arga mot de som kritiserar islam och den dagen var det mig. En fråga som jag vet många vill att jag ska ställa till Den är lite känslig. Men det är nog en hel del människor som tänker att du är lite galen, lite knäpp. Av den enkla anledningen att du sätter dig i en situation som faktiskt där det föreligger stor risk för att du kan råka väldigt illa ut. Och frågan till dig är, har du, känner du ett ordentligt skydd från polis för att gå ut och, och, och agera eller genomföra de här manifestationerna. För det är nog många som tycker att antingen så saknar han totalt rädsla eller så är han galen. Eller så är du väldigt dedikerad. Vilket, berätta. Ja, alltså jag är väldigt dedikerad men det är egentligen flera frågor. Jag skulle säga att man är nog galen och ganska knäpp och, och dum i huvudet också. Om man röstar på partier som gör att det får komma hit folk som våldtar och från ens egna barn. Då är man ganska galen och, och, och knäpp. Mm. Och det har ju aldrig jag gjort. Men det har ganska många svenskar gjort. Mm. Så, så jag tycker att de ska äh, hålla truten när det är de själva som är äh, med en skada i sinnet. Det är så här i Danmark där jag är jättebra skyddat av polisen och säkerhetspolisen. Även i Norge, även i många andra länder. I Sverige är det inte så. I Sverige vill polisen och myndigheterna gärna att jag blir mördad. Men de vill gärna att det inte händer på allmänna sammankomster där det finns polis på plats. De vill hellre att det händer när jag inte är där. Där man inte ser hur det är. Liksom. Och, um, därför är jag skjuten när det är allmän sammankomst. Men det är mycket vad kan man säga, um, ojämnt hur skjutet det är när det inte är allmän sammankomst. Och det är därför också jag inte vistas särskilt mycket i Sverige, därför att det är för farligt. Helt enkelt. Så man, man, du frågade innan, kommer Strömkurs Sverige att bli mer? Och jag kan säga, det blir ju svårt så länge att det är så jättefarligt för mig att vara i Sverige. För om jag kommer till södra Sverige, där det finns jättemånga svenskar som har tröttnat på att, att Skåne ska vara nya eh, Arabistan. De har tröttnat. De tycker inte det var en bra idé. Eh, eftersom Malmö har blivit som Bagdad då tycker de egentligen det var lite för mycket det här. Skånepolisen skiter i det. De hoppas ju bara att någon mördar mig. Alltså, mm. De är totalt värdelösa. Och, och detsamma gäller Göteborg där Kullmyr, den nya chefen för Storgöteborg, ju har blivit erklärad jävig av, av förvaltningsrätten i Göteborg. Mm. Så man kan säga att det är mycket svårt när polisen i Sverige, i många ställen i Sverige, framförallt i polisregionerna syd och väst, mm. är totalt värdelösa. Jag skulle vilja förtydliga lite frågan jag ställde till dig. Det här med att du är galen. Det är alltså då kommit från människor som tycker om dig väldigt mycket och respekterar dig väldigt mycket. Men som tänker att våga göra det du gör. Då måste man vara lite galen. Så att jag vill förtydliga, det alltså inte från människor som ogillar dig, tvärtom. Ja. Och jag har ju märkt vid flera tillfällen, på bokmässan och vid andra tillfällen, att du, du har en stor skara människor som verkligen beundrar dig och att du står upp för yttrandefriheten. Kanske inte alltid så att de håller med dig kring det här med att bränna koraner, för det mesta kanske. Kanske inte alltid håller med dig om din inställning till muslimer, för det mesta kanske. Men framförallt att du har ett sånt beundransvärt stort mod. Får du stöd av människor och vilket stöd behöver du? Och hur kan man stödja dig? Alltså det är klart, det som är mest problemet det är ju att när jag jobbar med politik då får jag inga pengar. Är man i riksdagen får man ju lön av riksdagen men det får ju inte jag. Så det är ekonomiskt stöd som är största hjälpen egentligen. Och jag kommer att lägga ut på Facebook hur man kan ge mig pengar för att jobba vidare i Sverige. Så det är viktigt. Det är klart att när nu polisen är som den är i Sverige då är det viktigt att jag också har ä, svenskar med mig som, som kan vara där för säkerheten också. Så det är också ett sätt att, att stödja och det är bra. Men alltså, jag får säga jag har ju redan svarat att det som är galet är när man förstör sitt egna landet och det har ju många, många svenska väljare gjort genom många år genom att välja politiker som ja, Olof Palme sen ger det en efterbacka. Liksom. Men, men man får säga att jag är ju också mycket försiktig. Alltså, mm. eh, det är ju nödvändigt när man kritiserar islam och när man säger saker som jättemånga mördare blir arga över. Att man är mycket försiktig. Så jag är, är ju mycket försiktig. Därför åker jag inte till Ringeby ensam. För att då, är man ju, då är man ju galen. Då är man med med huvudet. Två frågor till som jag vill ställa till dig. Den första är egentligen ingen fråga men vi här på Frihetsnytt vi har ju valt att låta dig komma till tals inte i första hand för att vi tar ställning varken för eller emot det här med islam. Utan vi står ju för frihetsfrågorna. Det vill säga vi, vi tycker yttrandefrihet, mötesfrihet, rätten till våra kroppar, mänskliga rättigheter, grundlagarna är viktigt. Och vi anser att det du gör ska du ha rätten att göra. Precis som att man ska ha rätten att bränna och elda upp en bibel eller en, ja, vad det än är för bok. Så att, det är därför vi låter dig komma till tals för vi tror på total yttrandefrihet. Inte för att vi ska ställning för dina idéer. Men till er som lyssnar på det här programmet. Vill ni stötta eh, Palludan Rasmus, eh, i hans arbete för yttrandefrihet eh, på sitt sätt eh, och hans rätt att få uttrycka sig i manifestationer. Sätt då in pengar till oss, märk dem med Palludan och så kommer vi se till att du får dem. För vad jag förstår nu så har du ingen kanal för tillfället då, då får du de pengarna av oss. Och det är inte att vi på något sätt tar ställning för eller emot dina åsikter. Utan det är för din rätt att uttrycka dina åsikter. Vi har haft människor här som har varit muslimer. Och människor som inte har varit muslimer. Men det är viktigt att vi påpekar det då. En sista fråga. Det har ju stått nu en del om att du har finansierat den här resan till Sverige. Genom att tidningen Nyheter idag heter de va? Med Chang Frick har betalat din resa hit. Stämmer det eller stämmer det inte? Det stod i alltså, två Jag har ju betalat biljetten hit och uh, om det är någon uh, som kommer att skicka mig bidrag så att jag eh, går i noll på det. Det hoppas jag det är kan man säga. Men annars får jag ju äta det. Än så länge är det enda som Chanfrick betalar det är ansökningsavgiften för allmän sammankomst. 320 kronor svenska. Och som han också har sagt då är det ju en tidsfråga. Därför ska jag föra över pengar från Danmark från en dansk bank då tar det ganska länge. Och man måste ju ha betalat så att polisen har pengarna innan man kan få tillstånd. Så det var egentligen en fråga om också att det skulle gå fort. Men jag hoppas såklart att någon kommer att betala mig så att min reseutgift blir täckt. Och jag har också sagt till Samnytt att jag hade förstått det så att de som bjöd in mig att ha en manifestation ville ta hand om min utgift till detta, transportutgiften. Men det, det tycker jag inte är något konstigt. Alltså om jag bjuder någon till Danmark från Norge eller Sverige då är det också vanligt att vi har en överenskommelse om att jag betalar utgiften om, om jag bjuder in. Liksom, så. Om jag har förstått det rätt så står inte han helt bakom dig och dina åsikter men däremot står han bakom dig, Chang Frick i att du ska ha rätt att uttrycka dina åsikter, det vill säga yttrandefriheten. Om jag har förstått saken rätt. Det är så han har sagt till, till media och jag har inte hört något annat från honom. Jag har mm. aldrig träffat Chang Frick. Men jag har inte hört från honom att han backar alla mina synpunkter. Jag skulle gissa att han backar de synpunkter jag har om yttrandefrihet. Och, och jag är ju libertarian, någon sorts konservativ libertarian. Men jag är libertarian och det är ju nyheter idag också som jag har förstått det. Så det är väl ganska Logiskt egentligen att, att när vi gillar yttrandefrihet båda två att, att då kan det vara eh, gemensamma intressen. Mm. Tack så jättemycket Rasmus Paludan för att du kom hit idag och gjorde en intervju med oss. Och jag hoppas verkligen att den här manifestationen som äger rum här i, senare idag, jag vet inte när den här filmen publiceras, att den eh, ja, går som du hoppas och, och framförallt att du får uttrycka dina åsikter. Eh, och tack till er lyssnare som har varit med oss här. Svenska Bok och Mediemässan är Sveriges största och viktigaste forum för en fri och osensurerad debatt. Bokmässan har också en egen tidning som kallas Frihetsnytt och den tycker jag att du ska prenumerera på till det facila priset av 45 kronor per månad. Prenumerera nu!